Vill du gå för mig? Lite. Mm. God morgon, mother och kackers. Hej. Hej. Idag ska vi... Idag... Ska... Vi... Jag äta... Testa. Den... Speciella... Brödbärnen. Lussebulle! Man ska inte säga för mycket, men jag tror den kommer vara äcklig. Jag tror verkligen den kommer vara äcklig. Men... Det känns speciellt. Men... Man kan ha så fel. För att lussebullar är goda. Lussebullar är goda, men saffran har stark smak. Så saffran? Att allting, ja men lussebullar, det måste ju vara saffran då ju. Saffrans arom. Mm, och eftersom saffran har stark smak så är jag lite så här skeptisk till om man har lyckats få det okej. Okay. Det luktar lussebullar, alltså det känns ju som en sån lös deg liksom. Det luktar ändå lite. Vi måste i alla fall tills på fredag fixa med kameror så allt är laddat sånt till klättringen. This is how it looks. Den innehåller exakt samma grejer som de andra, tror jag. Om jag inte missar dem. Så då finns det bara en grej att göra. Smaka. Mm. Den luktar ändå lite propaddy, så den luktar inte så mycket saffran. Jag luktar inte så mycket, det kanske är för att jag håller på att bli förkyld. Jag är jätteskeptisk. Är du? Jag vågar inte. The first impression. Smakar annorlunda än de andra i förr. Nej, man kan väl säga att den smakar lite vanilj med lite saffran typ. Let's look at Andy. First impression. Jag kommer att gilla. Jag gillar inte. Mm. Nej, den blir bara varrig. Mm. Oh, den var inte ju. Åh, fy fan. Nej. Åh, vi fick en eftersmak. Den var inte ju. Det låter ju inte om. Första smakningen, nej. Alltså jag tyckte inte den var så äcklig. Men jag ville inte äta upp den för att jag kände inte att den var så god. Så jag vet inte vad det är. Och det är inte som vi säger vi för att ni. Ja, vi älskar deras produkter. Fast jag kommer aldrig på vad de heter. Alla rättar mig alltid. Nej. Enjoy eller vad? Enjoy. Men nej, det är bäst. Nej. Det är vår favorit. Men lussebulle var inte jag. Nej. Men jag är så känslig. Alltså det ska ju liksom verkligen. Som sagt, den kan kanske vara bättre med lite russin eller något. Men du gillar inte russin. Jag gillar russin. Jag skulle ha haft med pepparkaksmak istället. Mm. Plus till att det är 20 gram protein fortfarande. Mm. Men, det var en smart tanke, absolut. Den får i smakmässigt får 1. Alltså, om man jämför med alla andra propats så är den useless. Jag tyckte nu den var godare än blåbären. Har jag testat blåbären? Jag tror inte det, men jag tyckte blåbären var äcklig faktiskt. Eller. Nej, inte jag heller. Men jämför med choklad så är den jätteäcklig. Och jämför man med de man tycker är äckliga så kanske den är god. Och sen vill jag sus på ett tag. Vi ska avslöja en hemlighet. Nej. Men nu till jul så tänkte vi köra, vad kan man säga, jultub. Vad kan man säga, jultub. I denna kanalen Stay 90 så kommer vi att ge er julrecept där ni kan ändra vanliga saker till lite bättre saker. Julsaker. Jag kommer inte säga vilka, för då är det inte så kul, utan det blir en överraskning. Men ni kommer få en video första advent, andra advent, tredje advent och fjärde advent. Och sen på Susandi-kanalen så kommer vi visa typ när vi julpintar, när vi åker till Ullared och kör vår årliga julshopping. Vi åker till Ullared varje jul. Typ precis julafton. Som alla andra Svensson. Ja. Och sen typ julafton och lite sådana mysiga saker. Så ni får hänga med oss till. Så ni får på hänga med. Mm. På den här kanalen. Och på den här kanalen får ni hänga med och få underbara recept som ni måste använda. Det är väl det. Och så till den största spålen ever. Vi har börjat plugga, plugga. Vi har börjat plugga. Det kostar att giva det. Sen verkar då. Kan vi allt och mat. Så det blir bättre och bättre. Recept och sånt är typ mycket omgjorda själva. Kreativitet. Och nu lär vi oss på riktigt. Så om några månader så kommer vi göra feta videos där vi berättar allt. Mm. Och någon Q&A. Mm. Så att ni kan ställa frågor. Och vi kan svara på dem. Men nu vill du sätta frukost. Japp, nu är jag hungrig. Jag ska snart åka iväg och jobba. Jag ska också börja åka iväg och jobba. Om 10 timmar. Hejdå. Ha det gott. God morgon. God jul. God jul.